Eller? Ja, något litet. Du, superfett. Kan jag få ta den? Eller tar den du? Jag tar den, lite bara. Lite. En ljus! Va? Men fan, det är ju 5 kilo! Helvete! Oh. Jävlar! Oh, jävlar! För fan! En gäs på över 3! Gäs, jävel! Fan, fin! Först gäs på mig. Tyckte var det lite seg. Fy fan, fy fan! Jag såg en jävel där, alltså. Jag såg fället. Vi fick precis. Vi hade trippelfäll. Jag filmade. Tog inte någon, men han tog den. Första missade vi. Andra var en liten gädda. Tredje var en gös på 4 och 6. Det är 3. Snyggt. Grattis. Härligt. Fin gös. Första gösen på ismete. Ja, så inte jag det. På sån jävla, den döda stora mötten också. Ja, det var det. Det var det. Fan. Byta död. Okej, vi kan byta på någon. Bra jobbat. Bra jobbat. Det är bra. Jag har ett snitt PB på jazz. Vet du, förra 2 hektar. Vårt isbar gick sönder, så det är en skruv lossnade, så vi har fått, hade 5 spön kvar, så vi har huggit upp spöhålet nu. Jag hoppas att vi får stå och fiska där, för det har ju kommit upp en stor fisk ur det där hålet. Det är längs kanten. Ja, det är lite öppet här borta. Är det? Ska vi se hur långt man kan gå innan han trillar i. Där ser det ut att börja bli lite sämre. Är du tjock? Kan jag följa efter honom? Vågar du gå närmare? Varför? Ja, för helvete. Alltså det, ja. Jag var nog inte ens runt hela vägen då. Och det är ganska nära. Ja, men vi behöver inte gå närmare. Nej, känns inte så vettigt. Då går vi tillbaka. Ta stor fisk. Yes. Nu var det en liten fisk här, tror vi. Kör då, den drar ut. Den är sjuk lite ju. Jag inte stor. Yay! Så är det under kilot. Va? Var den under kilot? Det trodde jag inte. Stort. Ja. Över kilot. Var den på magen? Ja, här då. Jag trodde först att det var typ en 5 hektar. Ja, det. Det är ju typ. Frågan är ju vad det är. Vi ser upp igen. Det var runt omkring. Ja, lite längre. Man vet inte vad det är. Mina fingrar. Mina fingrar. Ja, men det var okej, gädda. Det var här inne. Ner med det. Nu. Snurr. I med dem mött. Lycka till. Ta, lycka till med och ta en stor gädda till oss. Med ljus på den. Ja, okej. Stor gädda, stor gädda. Ja, det är din tur, så du får ta vad du vill. Ja, jag tar en gädda på ett testa. På det spöet? Okej. Nej, då tar jag någon gädda på 8 istället då. Om det går bra för er. Det ska väl gå, tror jag. Stå still med. Ja, så gör det. Röspar, har du egentligen? Har du löspar? Lite. Fan, jag har haft en gäs. Ja, så farligt är det inte. Kom igen, så stor. Ja. Nej. Kanske. Bättre än jag fick där borta. Är det gös? Det gör ingenting. Nej. Ja, lite fina gäddar.
Hallå. Nog blänker. Eller skedag. 3-4 kanske. Åh, han snurrar sig runt linan. Inte bra. Hur går det? Fick du för sån här vitsbö som du vill ha på? Ja, tagit. Ja, jag fick jag också. Ja, trea kanske. Ja, det är inte mycket större så inte. Knappt. Trea. Kan tillbaka. Nu var det väldigt ljus. Nej, jag ville men du lät inte. Nu. Där. Det är lite segt idag så ska vi göra ett till vattenkvarium som vi gjort en annan gång i en film. Men den ska bli bättre. Är det jobbigt? Då är vi klara med den. Det sjunger inte mer nu. Så kommer det att fyllas med vatten och bli jättehäftigt. Nu. Oh shit. Till mammat. Ja, coolt med GoPro och kameran där. Vissa är svarta på ryggen och vissa är bruna. Ja. Ser du? Är den där? Ja. Nej, vad är det för något? Ska vi angla med den? Ja. Minsta gäddan för dagen, men du ser, man ser bara jätteroligt. Du får hålla så, sidan. Ah, stor, nej, liten. Tillbaka den här. Är du glad nu? Ja, oh, fan. Lisa, hur glad är du? Ja, det är fan bättre känsla när jag fick 10 kilo så. Liten gädda! Ja. Åh! Fan. Nej! Vad fin det var! Kolla! Vill du ha en bra avslutning? Okej. Vad fan? Det är samma gädda som jag fick där 8. Den har också en uppesvans. Det är det! Mm. Ja, jo, jag är 100 på det. Va? Jag fick den där borta ur bryggen på angeln. Jaha. Det är fan det. Slut! Han sitter. Ah. Stor! Jag sträcker igen. En stor! Oh, yeah. Oh. Nej, ta han, ta han! Det var den fulaste jag sett! Det var ju fint! Kolla svansen! Titta! Nu var han och sitter igen. Titta, håll upp här! Snart slut på fisketuren. Ska vi göra en räksignal? Oj, alltså det ryker ganska mycket. Du, kan inte du ställa det där på? Jag kan bara... Kan du ställa det där på? På jävlar där. Och så mycket det ryker. Kommer du på dig? Ser du angelorna där borta? Jag skulle stå med fisk framför elden där. Nu börjar det brinna riktigt mycket. Alltså fy fan vad... Det är lite ganska mig. Kolla upp en sån sak.
Det är stor då. Det är planen. Vad följer du? Stor. Jag tippar på 600. Tippar på en ljus. På ett kilo. Ett kilo fisk. Ett halvt kilo var det jag sa. Nej, inte det. Den där lilla gäddan fick avsluta fisketuren. Om du är ny här omkring och vill se mer av oss, glöm inte tryck prenumerera.